Det var typ ett år sedan så kom det hit en person och ja, bodde här. Och i detta avsnitt ska jag flytta in hos ingen mindre än Hampus Hedström. Så luta er tillbaka och sätt er bekväm. Och folk vill ju se mer av det här nu, men jag gillar inte honom. Alltså bara för att jag är en god och glad snäll värmlänning så betyder det inte att jag gillar alla människor. Vad fan säger du? Norrlänningar är ju skitsköna. Värmlänningar är snälla. Värmlänningar är ju bönder eller bunder. Ja, och norrlänningar är bittra ensamma. Fasen, nu blir det äventyr, hörru! Hampus Hedström, äventyr Norrland vs. Värmland! Jäklar, vilken video det är! Bra. Nu kör vi! Woo! Från fryken, blemis Värmland nu! Du sa att vi skulle ta din bil. Ja, varför fel på min bil? Nej, men den är skitfin, det är bara det att det är en epa. Äsch, fan, resan är ju målet, herregud. Hur långt är det till Pite? 100 mil i 30 km i timmen. Ja. Ja, men är det bra annars? Ja, men har du någon tjej? Kan du säga någonting annat? Och där är vi framme i Norrland. Helvete, nej, inte polisen. Ja, men, inte är det väl något problem? Hej. Ja, har du någon dricka i bilen? Nej, det är ingen alkohol här inte. Det är snälla. Men sitter du här och ljuger för farbror Blå? Vad gör du? Ja, så det är sprit inblandat här. Kan du inte se att karln är törstig? Klart konstapeln ska få lite och... Fan så bra grabbar. Då kan ni dra vidare. Skål boy. Hoppas det ska smaka. Vad fan hände? Oj! Vad fint du bor. Ja, tack. Jag har byggt det själv. Skidturister och lite näv. Men det är fint. Stig på. Välkommen. Ja. Men ska vi dra en raggarsväng på torget då? Ja, 10 mil till torget. Ja, okej. Men lite brudar då? Finns inga. Finns det inga tjejer i Norrland? Nej, det är en myt som svammelmedia hittar på. Det finns inga tjejer. Det är tomt. Ja, men vi kan bjuda in lite folk till fest. Finns inga folk. Men du måste väl ha grannar? Nej, eller jo, jag såg en granne som körde förbi här 2009 en gång. Han var helt sjukt. Vad är det som händer? Är det aliens eller? Är det Skellefteå? Nej, men det är väl bara en bil? Eller kanske en granne? Bil? Jag har inte sett en annan människa sedan 2009, sa jag just. Men har inte du flickvän? Ja, just det. Josefin! Vill du komma hit en sväng? Här har vi hon, Josefin. Men gud, hade du behövt sminka dig, det är bara Hampus. Älskar du, vad fint det är. Vill du ha lite colosero? Ja, vi har gäster nu också. Vill du också ha Hampus? Ja, jag tror jag går och lägger mig nu. Ja, det är sant. Det börjar bli sent. Kom höra. En fin dag. Du, jag hittar ingen mjölk till kaffet. Tror du det är slut? Helvete. Är mjölken slut? Ja, men jag kan gå och köpa. Är det långt till affären? Ja, hittar det så långt. Är vi framme? Ja, skoterjäveln ska. Nu får vi gå. Här står vi läger. Nu då? Nu går vi tillbaka. Jag börjar bli lite hungrig, har vi någonting att äta? Ja, vad är du sugen på? Nej, men vad som helst, alltså, jag skulle kunna ta nuggets, Det blir lunch det. Gå och stycka upp han nu. Själv? Ja. Kör bara. Han lever lite grann, men sparkar han i huvudet. Sådär. Lite lunch. Korv. Korv? Ja, det är kokkörv och grillkörv och varmkörv och bullensprinsen är körv. Och sedan körv som har en körv i körven med körvkörda. Nej, fan du, jag gillar ditt korv. Vad fan säger du? Jävla
paltpojke. Ja, lätt att säga för någon som inte ens kan jaga. Just det, säger han som är rädd för vargen. Dansbandstönt. Snöskoteridiot. Din lilla incestfest. Prata inte om min flickvän, du. Du menar syster. Fy fan! Fan vad tyst du ska vara hela tiden. Så jävla kallt. Fan vad du ska prata hela tiden. Det ska bli så jäkla skönt när du åker hem idag. Om det inte var så jävla dyrt med bensin bara. Ja, helvete. En kvinna ska inte styra landet. Har du också pits i kvinnosyn? Ja, men det är självklart. Varför tror du jag är singel? Det är ju inte så olika trots allt. Tack för att ni kollade. Prenumerera på kanalen Emil. Det är kul. Tack så mycket. Länk i beskrivningen till Emil. Jag har gjort det där också. Klicka där.